Välkomna denna soliga eftermiddag. Vi på Fotboll Blekinge vill vara så aktuella som möjligt. Och vecka 23 är rockvecka. Så endast ett stenkast, ett väldigt långt stenkast kanske, ifrån rockområdet hittar vi Pukavik och Arnholmens camping. Och Jeppa, vilka eller vilken ska vi träffa där? Vi ska träffa en man som har många strängar på sin lyra. Han är bland annat spelande ordförande, lagkapten och en riktig legend faktiskt. Vi ska träffa Daniel Berg i Björkenäs Pukavik IF. Häng med. Välkomna. Hejsan, jag heter Daniel Berg och är ordförande i Björkenäs Pukavik IF, en spelande sådan. Ja, jag har spelat här i, vad är det, 18-20 säsonger någonting, som senior, och ja, nu har jag blivit ordförande, ja. Fjärde ordföranden här, klubben, och trivs väldigt bra. Man har börjat få lite snurr på ungdomarna. Och här står vi då på Pukaviks IP som vi kom fram till, va? Och vi står väldigt stilla, för rör vi oss för mycket så hörs det för mycket, för det här klassiska singlet som ligger nere. Dan har precis presenterat sig för er och nu ska vi presentera klubben. Och det gör vi med en klassisk rundvandring. Så jag vet inte, vi kan väl börja, ska vi börja där borta, Jeppa? Du hade kollat på den där. Ja, det ser spännande ut, tycker jag. Det, där börjar vi. Ja. Så om vi tar oss hit, och som sagt, jag går väldigt knappt lite. Det är inte själva utemöblemanget vi vill analysera. Utan här. Ja. Vad har vi nu här då? Ja, detta är ju en badtunna som vår populäraste spelare har satt hit, Benny Ljungberg. Populäraste för publik eller lagmässigt? Nej, alltså när vi har omröstningar bland spelarna så är han populärast. Ja. Mm. Bästa kamrat helt enkelt. Han har mest cash brukar det vara då? Ja, så... ja, det är tveksamt. Ja. Jo, till första matchen så skulle vi bara denna och då lyckades vi vinna ju. Så det... Ni har badat det varje gång då? Nej, jag har inte gjort det. Jag skulle säga att ni inte badat det mer gång, va? Nej, vi har inte. Vi har haft en liten tradition att analysera kiosken varje program. Ja. Det här var en av de mest... Lite... Ja. Det ser lite klassisk ut. Ja, den ser en klassisk kiosk. Röd. Och, men den funkar, eller? Ja, den är igång. Den funkar. Jag stod från början nere på Arnholmen. Här nere så sålde vi lott i denna. Typ för 25 år sedan kanske. Körde vi upp den här och har den som kiosk nu. Ja. Den är väl inte heller i bästa skicket, men... Ja, men den är rätt läcker ändå. Men det är lite charmigt, den här, ja. Man kan... Ja, så får man ju ta väck denna biten så luckan, sen fäller man ut de här båda. Oj! Så blir det ju... Oj! Ja, det är bra! Ja. Mm. Klassisk brassestol också. Och så vårdförande och lagkapten också, va? Ja. Och legend, så har du väl nycklar till uppstegen? Ja, jag låste upp precis. Du har precis. Ja. Det litar vi på. Mm. Och där har vi den. Ordförandeklubban ligger alltid här. Ja. Men ta med sig kvar den. Är det den som används? Ja, men vad... Ja. Du får känna. Ja, har du varit med sen starten eller? Nej, Dick har väl fått den på slutet. Va? En läck. Ja. Mm. Klassisk färg. Mm. Ja, ska vi ta oss in i omklädningsrummet? Mm. Och det är bestämda platser, ser ni. Bestämda platser. Ja, jag ser ett norrspänn. Det var lätträknade. Det är tränaren. Men en också.
Är det Benny Ljungbergs vän? Ja. Som håller på Chelsea. Ja, som håller på Chelsea. Och ändå är mest populär. Han är det där. Det var den där. Ja, visst. Jag säger det, det är cashen. Han håller på Chelsea ändå omtyckt och sen har de stor illa. Det är det. Ja. Och här, den här mitten på en sån, på en kort sida, det är inte likt en kapten. Nej. Ja? Sitta här i slutet. Har ryggen fri, det känns det. Den är inte mig dock. Den lila handen. Jag ser det. Ja, han var i kylen. Nej, det är en varmvattenbrera. Vi får inte till. Nej, det är ju... Trots att man spänner den i kylen. Tror du det var i kylen? Ja. Ja, men det är väl lite fel färg, jag tycker. Eller det är alltid blått. Det brukar ju vara klubbfärg. Ja, det borde vara grönt. Helt rätt, ja. Fick du en liten idé? Faktiskt. Skulle ni någon gång få för mycket skador så vet jag vad jag beror på. Du beror på den här jävulska kanten. Ja, det är lite mysigt. Vi kan spola upp och ha lite... Man sitter och varar lite. Man sitter och varar lite. Man ska vänta på duschen. Ja. Det är bara bara att vara. På domarummet. Ja. Vet du vad det är? Den här som är duschar, som är domarna. Jajamän. Oj, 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 det här är ett skop. Hur kan vi duscha med domarna? Ja. Det är inte alltid så bra med. Nej. Det är nice. Men man kan ju diskutera matcherna och domslut och sånt. Så det är rätt. I duschen. Ja, sen efter. Här är det ju bevisdomarna. Alltså kvar bevismaterial. Ja. Pukenik och Skötlas. Vad blir det där matchen? Det måste vara en pukenlåsmatch. Ja, det är inte om du ska kunna det småfärden då. Vi tänkte förflytta oss in till den lite mer mysiga delen av den här klubbstugan. Men först vill jag påpeka att vi fick se in på en liten kaffehörna där. Det ser ganska intressant ut. Det var ny för år, berättade sist Daniel här för oss. Ja, det är ny för säsongen. Läckert. Hur populär, alltså något populär var den? Ja, alltså, många gått varm så att säga. Ja, de vill ha ju kaffe innan vi börjar träna och spela lite mer. 4-5 år spelare i alla fall. United. Mm-hmm. Ja. Det var det, ny kaffe och nya tröjor och så med vitt. Mm. Någon anledning eller det var? Ja, vi vill ju inte ha samma som Christian Opel och dessa. Vi får alltid byta då. Ja. Men det visar sig att de har ju köpt vita med. Nej, det är riktigt jobbigt. Så de fick ju låna våra igår. Gamla. Jag ser något helt annat. De tog den inte helt runt. Det är böteskassan. Oj. Jaha. Skrattar inte så mycket, det är bara 500. Vad har vi för bötesystem i publik? Ja, det är för senare ankomst och snackvarningar. Vad har vi på 500 sen? Vad får man då på? Nej, alltså vi kör 20 kronor. På en minut eller? Nej. Det är bara 20 kronor. 50 för onödig varning. Ja, det borde Lena ha faktiskt. Ja, det tror jag. En liten nostalgihylla. Dick Lindekrans, en bild på honom. Vem är detta? Lindekrans. Ja, målförande. Eller styrelsemedlem i 50 år. Han har gjort en vöp detta. Han är legend. Mm. Ja, men han är kvar i föreningen lite. Ja, han är hedersordförande nu. Det är så? Okej. Okay. Och här med P12 så kan ni ha lite ungdomsframgångar va? Ni har några spelare som är... Ja, de 93-94, de var ju väldigt duktiga. Ja. De har ju tagit många av de här priserna. Ja. Det är ju några av dem som är i Mjällby nu. Ja, ni har vaskat fram en del. Bröderna Nilsson va? Simon. Ja, Simon var inte med då, 92. Men 92. Med Joel Nilsson och Jesper Gustafsson. Jesper Johansson målvakten. Ja, just det. Jakob Svensson är skrivit med. Ja, Jakob Svensson. Han var duktig. Som ordförande och kapten är nästan den drömmen att få hem lite av dem när de börjar. Ja, men de är nog på gång snart. Hur ofta tränar man i Brukvik? Vi försöker hålla 2 gånger i veckan. Ja. Sen blir det en match då med. Hur har det varit i år då? Om man ser till närvaron. Ni tappade väl ganska mycket spelare inför året va? Så du spår ju in rätt många. Ja. Det är deras division 4-lag då. Just det. Men nej, närvaron har inte varit så jättebra. Har det ju inte. Hur du gör, jag tänker mig, om du har så mycket ansvar i klubben så blir det nästan du som ska försöka vända på det. Hur gör man det liksom? Är det... Ja, det är nog svårt. Tror jag. Det är ju... Varför du inte locka med pengar? Du vill inte locka med att här utvecklas det, för det är ju liksom division 5. Nej, man måste köra på frivillig basis. Det måste vara roligt liksom att komma hit på något vis. Ja, det är det nog.
Du är ordförande, kapten. Och de äldsta, mest rutinerade spelarna. Har du aldrig spelat på tränarrollen? Nej, jag tror det tar för mycket tid. Plus att det är bra att ha någon annan här också. Klubben. Mm. Ja, det är klart. Vaktmästare också. Ja. Ta allt. Säg det till Thomas Bondi. Han försöker ta allt. Jaha. köket är inte så jättestort. Nej, men vad har du klart för det? Det är en himla massa porslin. Ja. Det är det viktigaste. Plåster, kaffe och flingsalt. Ja. Här är fotalaget. Ja. Det är inte så dåligt. Nej. Faktiskt. Till och med en massagewits i mitten. Ja, för det här är det. Den är bara vård egentligen. Ja, det är 25 år sedan nu också. Mm. Och det belyser nostalgi. Sen är jag väldigt svår att låsa dörrar. Du är det? Ja, alltså vad är, kan du i alla fall berätta vad som är här? Så jag slipper fundera på det. Ja, alltså det är ju, vi har ju lite gamla kläder. Det är ju något tejp och kökpåsar och... Ser, är det på väg mycket? Ja, man hittar det. Ja, då! Så är det mycket bättre. Och dammsugaren och... Sen tänds det automatiskt där innan man oj. Det är oj. Jo då. Och vård och svabben. Är det här med automatiskt, är det nytt för år också? Nej, eller det har funnits ett tag. Den lampan är det. Ja, det funkar. Ja. Euro.shopper. Och sen gamla klassiska... Jag klassiska ställen. Ja, lite pojklagen. Ja, okej. Okay. Jag fick ju speka lite här igår när vi skulle hitta tröjet i Kristianopel. Ja, jag gillar mer denna. Stryktipset. Ja. Den känns fast. Ja. Men den är nya tröjor också, det är den här gamla... Det var nog lite fin att handla detta. Hur högt upp har Pukavik varit i seriesystemen? Jag tror det har varit i gamla division 4. Gamla division 4? Vad är det du sa det? Ja, det är väl division 2, va? Ja, det är i alla fall division 3, tror jag. Och vad sätter man en sån målsättning? Det är ju en femklubb, så sätter man en liksom målsättning för klubben har helt tabellmässigt, det gör man inte. Nej, det gör man inte. Och inte i år heller om man satt nej, i klubben. Nej, hänger kvar är det som gäller för oss. Mm. Och nu ligger ni på en? Nu ligger vi på kvar, så vi får hålla oss kvar där. Ja. Ja. Alltid roligt med kvar. Ja. Ja, det är en läcker grillplats. Vi har slått oss ner. Här vi hittade en liten läcker grillplats. Bara kanske 10 meter från klubbstugan. Här är det mycket grill för det här? Det händer nog bara en 3-4 gånger om året. Det är väl bra för oss, tycker du? Ja, hyfsat. Det är det. Kör ni grillad med korv på matcherna? Ja, det är nog bara 2 gånger om året det med. Men då har vi en särskild grill där borta. Okej. Okay. Mm. Så här är liksom lite mer mys här. Och om vi ser, vi blickar ju ut mot den, men vi kan säkert få kamera lite senare. Men idrottsplatsen, vad har vi för liksom, historik bakom den? Har ju två planer här. En A och en B gissar jag på. Ja, den första planen här med planket och alla målen på nu. Det var ju den första A-planen vi hade här. Så från början var det bara den alltså. Det var bara den, okej. Okay. Och vad pratar vi för år? Ja, 19. Det är liksom 57-58. Okej, okay, ja, det är klart. Ja, 1957 alltså. Den byggdes den till där på 70-talet, den stora planen där. Ja. Ja. Det är lite annan jord, för den, så den är färdig senare kan man säga. Ja. Så man får alltid börja på den här med lite sandjord. Den till vänster. Sen går man över då till... Sen går vi över på den riktiga A-planen. Ja. Ja. Men ni brukar hyra ut planen till andra lag med, så de får spela här på förvåren. Ja, om de har problem med sina planer så går det bra att vara här. Jag vet inte vad skrift brukar vara och ibland har det varit damer som har träningsläge sett något år kommer ihåg. Ja, träningsläge är det nästan varje år. Ja. I år var det sjuklag från Danmark som var här. Har Mjällby med något annat år? Mjällby var första året Peter Sverige var det. Ja, just det. Mm. Nej, lite extra pengar till klubben liksom. Ja, eller det, det är bara kaffepengar. Ja, hur får man en sån här liten klubb att gå runt liksom? Ja, nej, men det är ju lokstöd som man har för de allra minsta.
Alltså bidrag man har fått för dem från ja, Riksidrottsförbundet då ju. Och sen lokalbidrag man får av Sölvesborgs kommun. Och sen Benny. Nej, Benny. Det är de tre. Betalar bara medlemsavgiften. I bästa fall. Tänk på det, har ni ingenstans samarbete med rockfestivalen? Det är ändå rätt nära. Det krävs så mycket folk. Plus att spelarna vill hellre vara och partaja. Det är typ camping på B-planen eller någonting. Ja, det är för långt. Det är för långt. Så kör du. Kör. Minibus. Nej, men man kan väl säga att klubben, eller de som ägde marken här från början, de har skänkt planerna till klubben. Ja. Så det är ju Pukaviks egna planer. Mm. Så, och det är väl rätt så unikt i Sölvesborgs kommun, tror jag. Sölvesborgs kommun äger väl alla planer utom denna. När slogs det ihop med Björkenäs? Ja, alltså det var ju taktiskt från början där vi och ha klubbnamnet i två olika kommuner. Ja. Då fick man bidrag från två håll. Björkenäs har ju till Björkenäs har ju till Karlssons kommun och Pukavik har ju till Sölvesborg. Mm. Men det är preskriberat måste då. Men jag tycker det är lite smart. Ja, det är det faktiskt. Det är riktigt för jag tycker det börjar likna lite så att ni använder detta bara som att påva in pengar på Pukavik. Det kan bli något riktigt stort detta. Ja. Nej, men det är väl sådana små trick. Men nu tar jag lite på sängen. Jag tycker att vi har fått en trevlig liten blick av Pukavik. Har du något sista som du skulle vilja tala om för våra tittare? Ja, alltså det är ju, det kommer ju motorväg här bakom nu, bakom planerna. Och, men jag tror bara det blir skönt att skippa vägen här nere. Så alla barnen kan cykla till träningarna och sen gå över och bada i havet där, efter matcherna och efter träningar. Och sen blir det Bullevalla här, så vi ska nog inte höra så mycket av vägen. Mm. Nej. Nej, men så, och er nästa match är? Ja, när är den? Ja, det är ju efter Rocken nu. Olofström hemma är det ju. 11 juni tror jag det. Och då är ni de som vill förstås välkomna, va? Ja, oja. Alla välkomna. Pukaviks IP. Inträdespris? 40 spänn. 40 spänn. Mm. Ja, det är en bra peng för 95. Ja. Vad ska det kosta ju? Ja. Nej, men vi tackar tack för oss. Tack så mycket, grabbar. Och tack så mycket med föreningen och alla de uppgifter du har åtagit dig. Ja. Tack, tack. Bra. We'll be right back.